Hej och välkomna till Linmark här. Idag kommer vi att göra en inspelning av Softit och för omvårdnadspersonal. Jag heter Per-Olof Fallmark och är ansvarig för sängar, lyftar och madrasser i Sjuklöven. Anton heter jag, arbetsterapeut i botten. Så ansvarig för sängar, lyftar och madrasser, men mer i Stockholm och söderut. Och vi börjar med att berätta vad Softilt är för någonting. Det är ett tillbehör till våra sängar. Passar både till Nordbed och 755 90 cm breda sängar. Vilka har behov av Softilt då? Jo, det är personer som har behov av regelbundna lägesändringar. Som då är känsliga för trycksår. Eller personer som är stela och tunga och svåra att vända i sängen för omvårdnadspersonal. Normalt när ni ser Softilt, ni har en brukare som har fått Softilt den förskriven, så ser ni den inte ut med de här vita plattorna. Vad ni hittar under madrassen är ju det här blåa överdraget som ligger över de här plattorna. Men det är plattorna eller vingar, beroende på vad man kallar det. Det är de som följer och det är de som får brukaren i omvårdnadsläge eller i automatiska vändlägen. Vi vill bara visa på hur det ser ut under madrassen, för det är kanske inte så ofta att ni ser det på det här, utan det är teknikerna som ser det. Så här ser elektronikboxen ut. Det är den som styr Softilten. I displayen här ser vi vilket program som är aktiverat. Nu när man ser tre streck här betyder det att inget program är aktiverat. Men aktiverar vi manuellt program, omvårdnadsprogrammet, så ser man två nollor. När man byter program så måste man alltid trycka på svarta knappen. Så man ser de här tre strecken. B1. Då står det också P1 i displayen. Och då vet vi att brukaren får automatisk lägesändring. På sidan så sitter också ett nödstopp. Det måste det göra. På alla elektroniska hjälpmedel, det har med CE-märkningen att göra. Se till så den inte är intryckt, för då funkar inte elektronikboxen. De här knapparna är bara till för förskrivarna. Det är för att de ska kunna programmera ett individuellt program till brukaren. Så de är oftast övertejpade. Vilket betyder att bara förskrivarna ska röra de knapparna. Omvårdnadspersonalen använder sig av program 1, eventuellt program 2 och den manuella knappen. Autoknappen används oftast inte, för det är ett förprogrammerat program. Vilket betyder att det inte är individuellt anpassat till brukaren. Efter att ni är klara med omvårdnaden och har använt den manuella funktionen och personen ligger i lite hjärtläge i sängen, så är det jätteviktigt att ni kommer ihåg att avsluta manuell funktion för att sen starta P1 eller P2. De knapparna måste ni hålla in tryckta i 3 sekunder. Annars får personen inga lägesändringar. Skulle inte Softilten funka som den ska, så ser man också en felkod i displayen. Och vill man veta vad felkoden betyder, så hittar man det i bruksanvisningen. Till exempel att nödstoppet är aktiverat,
höger vinge funkar inte, vänster vinge funkar inte, eller att den inte får ström, vad det nu kan vara. Nu tänkte vi skulle simulera ett strömavbrott. Då stannar vingarna i det läget de var i. Och för att få ner vingarna då, så finns det en batteribackup i elektronikboxen. Och då trycker man på svarta knappen. Så går vingarna ner även fast softfilten inte får ström. Så här ser handkontrollen ut som man använder när man kör softfilten manuellt vid omvårdnad. Ni ser att på ena sidan är knapparna gröna och på andra sidan är knapparna blåa. När man använder manöverdosan är det viktigt att man riktar den mot fotändan på sängen. Alltså att man står så här. När ni använder de gröna knapparna kommer brukaren vändas till sin vänstra sida. Och när ni använder de blåa knapparna så kommer brukaren vändas till sin högra sida. Så här ser handkontrollen ut. Det enklaste sättet tycker jag är att man tittar på gubben. Vilket håll han är vänd åt. Så ska vi vända honom till sin vänstra sida. Så trycker vi på den gröna knappen. Och ska vi vända honom till sin högra sida så trycker vi på den blå knappen. Jag rekommenderar att man använder de här två små knapparna så mycket som möjligt vid omvårdnad. De här stora knapparna är mer om man ska finjustera någonting. Vilket era förskrivare kanske tycker ni behöver göra. Nu ska vi köra den manuella funktionen på softtilt. Och det vi börjar med då är att trycka på den manuella knappen på elektronikboxen. Nu om vi ska vända våran brukare till sin vänstra sida är det först viktigt att vi förflyttar honom så långt till sängkanten på sin högra sida som möjligt. Detta för att han inte ska vändas in i grinden helt enkelt. Och för att vändningen ska bli så naturlig som möjligt kan man försöka hjälpa att böja på benet. Kan man inte böja på benet, då kanske man kan korsa benen. Så blir det i alla fall lite naturligare. Vi har koll på händerna så att vi inte rullar över handen eller armen. När vi då ska vända honom till sin vänstra sida så är det den lilla gröna knappen som gäller. Då håller vi den intryckt hela tiden. Då kommer den komma närmre och närmre den här grinden hela tiden så snart. Om han kan, kanske han kan greppa grinden med sin högra hand. Det här är individuellt hur mycket, hur länge vi behöver hålla knappen intryckt. Det beror på lite kroppsform och så vidare. Nu når brukaren grinden. Och vi har nästan vänt honom helt på sidan. Nu bör vi inte höja längre. Lägger jag dosan där. Då räcker det med att jag positionerar hans ben så han ligger stadigt. Och vips så ligger han helt på sidan. Vill vi få mer utrymme att jobba här så kan vi sänka ner den upphöjda vingen. Och det gör vi enklast genom att trycka på svarta knappen på elektronikboxen. Så blir sängen plan igen. Det som är viktigt när ni är klara med omvårdnaden. Det är att man ställer in sängen i ett litet hjärtläge. Och det gör man genom att hålla
gröna knappen intryckt i 3-4 sekunder när han sedan ligger på rygg. Ja, det här gör vi för att han ska ligga så bekvämt som möjligt. Men också för att pärlarna ska avlastas. Då förflyttar vi trycket mer från pärlarna till underbenen. Sen när vi har gjort det, då kan vi starta den här automatiska lägesändringen. Så får den regelbundna lägesändringar ända tills någon stoppar programmet. Om man har en väldigt orolig och rastlös brukare som har svårt att komma till ro inför natten och ligger och fipplar och pillar på allt möjligt i sängen, så kan man också använda kramläget på softilt. Det gör man genom att man höjer upp båda vingarna så att han blir omkramad. Så blir det en trygghetskänsla. Funkar lite likadant som ett tyngdtäcke kanske gör, att man känner att man har kroppen i förhållande till sin omgivning. Så då startar vi det manuella programmet på Softilt. Trycker på den blåa knappen. Det här är jätteindividuellt hur mycket man ska höja vingarna. Men prata med er förskrivare om ni tror att det här kan vara något för just er brukare. Men vi höjer nu vingarna, båda vingarna, upp till 15 grader. Och gradantalet ser man på displayen på elektronikboxen. Så då håller jag båda pilarna uppåt intryckta. Nu har vi 15 grader på båda vingarna. Och skulle det här funka nu, att våran brukare blir lugnare och somnar, så kan vi sen gå till elektronikboxen, trycka på svarta knappen så vi avslutar det här manuella programmet och istället startar program 1 eller 2 som ger en regelbunden lägesändring. Vid val av madrass i kombination med Softilt är det viktigt att man har en bra profilskuren skummadrass. 14-15 cm hög är det som rekommenderas. Hoppas ni har nytta av filmen. Kom ihåg att Softilt är inget magiskt hjälpmedel, utan det är bara en del av behandlingen. Jätteviktigt att kolla hudkostymen på era brukare dagligen vid användningen av Softilt. Också jätteviktigt att ni tittar till era brukare nattetid, trots att ni kanske inte behöver gå in och lägesända dem själva längre. Ha det bra. Hej då.